Välkommen. Jag tänkte vi ska prata lite om mörning idag. Vad mörning är, vilka olika typer av mörning det finns och hur man kan göra det hemma. Och varför vi gör det. Och sen ska jag även möra en hel entrecote. Jag har en bit på drygt 5 kilo som jag tänkte jag ska möra här hemma. Cirka 28-30 dagar kommer den att få ligga och sen tar vi ut den och skär upp den så får ni se skillnaden. Tyvärr kan ni inte smaka, det får ni förlita på att jag gör, men i alla fall det kan vara intressant att veta och vilka verktyg som behövs och för- och nackdelar, så vi sätter igång. Kött generellt sett när man köper den är mörad från början, det vill säga från att man slaktar ett djur så är det inte så att man stickar det på en gång, förpackar det och skickar det rätt ut i butik eller omvänt skulle lägga det direkt i stekpannan. Från att man har avlivat djuret så får det hänga ett par dagar innan man sen stickar det, och från att man stickar det så får det ligga ytterligare ett par veckor innan det hamnar i butikshyllan. Det överlägset vanligaste sättet i industrin idag, matindustrin, är det som kallas wet aging eller vakuummörning på svenska. Det betyder att man förpackar köttet i en tät påse helt tät så att ingen vätska kommer ut och ingen syre kommer in. Det är alltså en anaerob process, det vill säga ingen syre tillförs alls. Det där köttet gör är att det ligger 2-3 veckor typiskt i den här vakuumförpackningen och sen så köper man den och tillagar maten. Det andra sättet att göra det som är vanligare speciellt i mindre, inte så storskalig industri eller man gör det för hemmabruk eller mindre företag som har tid och möjlighet att göra det för det är lite kostsammare, det är det som kallas torrmörning. Torrmörning eller dry aging på engelska, då hänger man helt enkelt köttet i en kontrollerad miljö, typiskt ett kylskåp av någon slag eller alltså ett skåp med ventilation i och en låg temperatur. Det är vad man kallar en aerob process, det vill säga att vi tillför syre också. Så det som händer är att fukt transporteras bort, det blir en del som försvinner faktiskt, så man kan se att köttbiten de facto krymper och man kan även väga den och se att den minskar en del i vikt. Men också det som är viktigast, att syre tillförs, för syre gör att vi får en annan smak på köttet också. Det är inte bara själva konsistensen, mörningen som sådan, utan smakförändringar, vilket gör att man går mot en nötigare smak kan man säga, nästan lite mer smör och nötig smak. Sen finns det en variant då som är vad jag skulle kalla ett litet mellanting och det är så kallad mörningspåse. Så det blir nästan samma sak som en torrmörning men inte riktigt samma. Vill man köra äkta vara så är det ju torrmörning som gäller tycker jag, för det ger överlägset bäst resultat. Men det krävs att man har en separat kyl eller ett skåp eller liknande. Det är inte svårt på något sätt, det är bara att det krävs lite mer pryttlar kanske. Och för att köra den smidigaste varianten så tänkte jag ska visa på det här med mörningspåse idag. Det finns lite olika tillverkare. De mest kända just nu är väl Umai. Det finns även en annan som heter Tablin. Och lite andra tillverkare. Priset skiljer sig rejält kan jag säga. Så det lönar sig att kolla runt och framförallt testa lite olika påsar. Jag tycker det blir bäst när man kör en hel bit kött. Till exempel som idag en hel entrecote på 5 kilo, en hel ryggbiff eller liknande. Så vad behöver man då för att möra i mörningspåse i kyl? För det man gör är att man tar köttet, lägger det i en plastpåse, en specifik mörningspåse. Drar ut luften och så lägger man det i kylen. Och på så vis blir det ganska enkelt för att man behöver inte ha en separat kyl eller skåp eller ventilation eller någonting. Utan man mörar i sin befintliga kylskåp. Väldigt smidigt. Man behöver en sån här vakuumförpackningsmaskin. Det här är ett krallig grej jag kör som heter Finvacuum Pro. Det finns hur många som helst på marknaden. Kolla upp om ni hittar en modell som passar er och era behov. Det beror på hur mycket eller lite man torrmörar. Och man behöver plastpåsar. Det här är en ganska stor, inte rejäla bitar. Det finns att köpa hos utvalda handlare, antingen Umai eller Tablin eller någon annan. Och som sagt, de här är lite lätt genomsläppliga, just att enzymerna kan jobba och bryta ner bindväv och muskelfibrer i köttet. Dock kommer inte syre in, och det är som sagt det här som skiljer sig från äkta torrmörning. Det som händer då vid äkta torrmörning, det som gör alltså, det är 2 skillnader som jag sa. Dels så får vi köttet möra genom att muskelfiber bryts ner. Det betyder att man upplever en tydligare skillnad i smak, det vill säga att man känner att köttet är mycket mörare. Det man också får vid torrmörning, som man inte får med den här påsen, det är att i och med att vid torrmörning så kommer syret att komma till köttet och gör att vi får en aerob process. Syret påverkar oleaterna, alltså fettsyrorna i köttet, och gör att de ändrar smakkaraktär. Det blir typiskt mycket nötigare smak.
lite mer stekt smörsmak, vilket många upplever som väldigt positivt, mig själv inkluderad, absolut. Så prova gärna om ni har möjlighet att göra äkta torrmörning eller den här, men idag ska vi köra denna just för att den är så himla simpel. Så vi kommer att ta ut en bit kött, vi stoppar i den i påsen, jag ska visa precis hur för att man ska få den här påsen ren och snygg och få en bra försegling med vakuummaskinen, och sen lägger vi den i kylen, och jag ska även visa hur vi ska lägga den i kylen. För det är vissa grejer man bör tänka på. Så nu sätter vi igång. Alright, här har vi en entrecote, en hel rejäl bit på dryga 5 kilo som jag ska torka. Lite allmänna tips om kött och sånt där då. Man kan säga att det sitter lite grann fett och så vidare. Det låter vi vara. Vi putsar ingenting överhuvudtaget, utan den här ska bara flyttas över till en sån här mörningspåse. Och det är just för att ytan kommer att torka lite grann. Vi kommer ändå putsa väck den sen för att få väck den här hårda skorpan som ni kommer se. Alltså är det ingen poäng med att putsa i förväg och få ytterligare svinn. Så att vi kör den precis som den är. Och varför man mörar då specifikt kan jag säga, vad gäller att förbättra smaken så handlar det helt enkelt om att förädla råvaran, som jag skulle vilja säga. Du får en biff som är mycket, mycket hög kvalitet, subjektivt förstås, men alltså att det blir en helt annan smakupplevelse. Så jag rekommenderar det varmt och tycker ni ska testa med. Jag kommer att köra hela. Det är inte lönt att möra sådana små bitar, för då får man så mycket puts i förhållande till en biff, så köp en hel biffstock. Oavsett om det är ryggbiff, entrecote eller någonting annat. Det får ni bästa resultat. Jag kommer att putsa av änden sen, bara precis yttersta ytan, och sen skiva upp tjocka stekar som vi kommer att tillaga. Så nu sätter vi igång och fixar. Så lite tips om sådana vakuummaskiner, hur man jobbar med den då. När vi gäller en sån här mörningspåse så är det inte en vakuumpåse. Så jag brukar typiskt köra lite längre. På de flesta maskinerna finns det inställningar här för hur mycket vakuum, det vill säga om det är dry eller moist eller extended. Och dry och moist, det vill säga torr eller fuktig, syftar då på innehållet i påsen, om det är kött eller frukt eller vad det kan vara. Jag brukar alltid köra moist eller extended för att jag vill dra ut mer luft, just för att det här är inte en perfekt tätslutande påse. Det gäller även om det är så att man skulle ha en påse som är mycket större än den köttbiten man har. Då är det extra smidigt att köra extended, alternativt kan man bara köra helt manuellt. Det vill säga, sätt igång och bara kör vakuum, och sen trycker man, och så trycker man tills man tycker den är färdig. När det är klart så kan man köra en manuell försegling. Men läs manualen och kolla på er maskin så ni blir bekanta med den. Som sagt, mörningspåse är ingen vakuumpåse, så det är därför jag drar ut luft lite längre under lite längre tid. Men det funkar med de flesta, och de här inställningarna finns på de flesta maskiner, så det är bara att kolla. Så då har jag lagt köttbiten här, och när det gäller de här påsarna så vill man att det ska vara rent här uppe vid, just för att den här maskinen ska kunna svetsa en plastskarv sen. Ett klassiskt knep för att göra det är helt enkelt att vika bak översta delen. Ta på den så. Inte bara en gång faktiskt, nu har man ju fått utsidan här ren när vi sen viker upp den. Så vik den en gång till så blir det mycket lättare. Slipper man torka påsen sen. Nu ska bara köttet i här, och det är bara att ta på den helt sonika. Nu har jag en påse som är ganska tight passform. Det går bra med en större som jag sa tidigare också, men då slipper jag suga ut så mycket luft. Så nu bara ta på den här. Sådär, nu rullar man upp kanten, och nu gäller det bara att skaka ner den så den kommer ner i botten. Det är mest för att det blir lättare att suga ut all luft sen, så man inte har en stor luftficka här nere eller på sidorna. En liten lösbiten slänger vi. Så. Alright, fram med maskinen. Och i motsats till riktiga vakuumpåsar där vi verkligen suger ut all luft, så när man jobbar med de här mörningspåsarna så lägger man en sån här liten remsa emellan som ska ligga precis här. På insidan precis jämnt med. Och det viktiga med den här remsan är dels att den kommer ner i själva vakuumtråget här så vi kan suga ut luft, men också att den ligger så att när skarven svetsas så ligger den här på den här värmeelementet, så jag ska lägga upp den här.
lite småpilligt, men så, nu ligger den jämnt och bra. Se till att påsen är någorlunda slät. Lite till fram, där har vi det. Och nu ska vi suga ut luften och sen försegla den. Och det här är ju, man kan välja dry eller moist och så vidare på maskinerna. Den här är moist eftersom det är cirka 70-75% vatten i kött. Jag kommer till och med välja extended för jag kommer att stå och massera ut lite luft här. Och sen kör vi. Där var vi klara. Väldigt smidigt. Nu kommer jag flytta bak den här lite grann och så bränner jag en skarv till. Perfekt, nu har vi vårt kött inpackad i en mörningspåse. Nu ska den in i kylen och jag sa tidigare att jag skulle nämna lite om hur vi lägger den i kylen. Det här är en mörningspåse, den är lite genomsläpplig så vi vill ju ha luft på alla sidor så jag lägger den på sån här galler. Normalt så finns det i de flesta kylar vanliga gallerhyllor och glashyllor och lägger den på en gallerhylla i så fall. Eftersom jag inte har det i min så lägger jag den på en sån här för då kommer den upp lite grann och så får jag luft på alla sidor. Det är just för att ytan på köttet, jag lägger in med mörningspåse att plastpåsen ska vara i kontakt med köttet till största delen. Och det är den absolut, men då måste också vätskan komma ut och det vill vi att den ska vara likadan på alla sidor. Så därför lägger jag den på ett galler. Men nu är det bara att vänta 28-30 dagar, sen tar vi ut den och sen ska vi se hur resultatet blev. Så, välkommen tillbaka. Nu har det gått precis 30 dagar, så länge har jag låtit entrecôten ligga så det är dags att kika på den. Och så här ser den ut nu. Den är ganska mycket stelare, den är inte alls så följsam och det är inte så konstigt för att vi har tappat mycket vätska i den här. Det jag räknar ut nu, jag vägde den efteråt och den ligger på 4,5 kilo så säg 7-8 hektar har vi tappat ungefär i vätska, vilket är som förväntat, det ingår i hela processen. Den är ganska grå och oaptitlig får man väl säga just nu, men övrigt ser den väldigt bra ut. Och det är viktigt att göra just en vad jag kallar okulärbesiktning. Titta på den och kolla överallt så att ingenting ser konstigt ut. Ni har någon skum tillväxt eller mögel eller någonting. Nu hanterade vi köttbiten bra innan och höll den ren och fin och la den i påse. Och sen har ingenting kommit, vasst föremål eller någonting kommit åt när den har legat på gallret i kylen. Men tänk på det så att det är inte läge att få i sig skämd mat helt enkelt. Men den här ser jättefin ut. Så nu tar vi och skär upp den och putsar den lite grann och delar i bitar. Även nu när man har tagit av plasten så är det på sin plats att bara känna, dofta och lukta och se att allting är som det ska vara. Men det här verkar fin så
för vi tar skiva. Och som sagt, den här yttersta ytan är lite torr, så den kommer vi att putsa väck sen faktiskt. Men dags att dela köttbiten. Får vi se. Ja, men den här ser ju riktigt fin ut. Man kan ju se att den har blivit mycket mörkare i färgen. Lite annan spänsel i den som sagt, i och med att vi har förändrat vätskeförhållandet i biffen. Men den här ser prima ut, riktigt trevlig. Så jag kommer skära den i tjocka skivor, och sen när jag har skurit den i tjocka skivor, då putsar vi väck bara det här yttersta torra ytlagret. Så här ska en entrecote se ut. Bra, fina tjocka skivor, det gillar jag. Så då har vi ett gäng prima skivor uppskurna. Det ser riktigt trevligt ut det här. Nu kommer jag bara putsa kanterna lite grann, som sagt. Den här sega skåpan kan man skära väck. Och den här bitarna jag putsar väck nu funkar alldeles utmärkt att koka buljong på till exempel. Så man måste inte slänga dem. Utan de kan man återanvända. Har vi en färdigputsad och fin bit. Ja, jag hade visst missat lite här. Då tar vi den också. Men svårare än så är det inte. Himla trevligt. Kul sysselsättning som kräver väldigt lite jobb faktiskt. Så, då har vi ett gäng putsade bitar. Här är hälften. Jag ska ha upp den i 10 rätt så tjocka skivor. Jag ska ge bort en del till en god vän, så det ska bli riktigt kul tycker jag. Som sagt, att torrmöra eller hängmöra, eller ja, med mörningspåse hemma är väldigt enkelt och smidigt. Det man behöver är en vakuumförpackare. Det finns hundratals modeller på marknaden och de är inte särskilt dyra. Och så behöver man de här mörningspåsarna, men mycket mer än så är det faktiskt inte. Så jag tycker det är ganska enkelt. Det är ett kul sätt att förädla kött, för det blir en annan smak, det blir det helt klart. Kan man möra kött som har varit fryst en gång då? Ja, det kan man. Det är faktiskt inte alls ovanligt att det köttet du köper i disken har varit fryst under transport. Speciellt om man köper från ett annat land och sen så tinas det och sen så ligger det i vakuumförpackade påsar i kyldisken. Så det funkar bra. Det jag kommer göra med de här nu, det är att jag vakuumförpackar dem och sen fryser in dem, för nu är de färdiga så att säga. Nu vill jag lite grann frysa tidsmaskinen så att säga. Så de här kommer jag vakuumförpacka och lägga in. De håller sig såklart vakuumförpackade i kylen i en vecka utan problem, men jag fryser in dem så kan jag ta ut dem allt eftersom. Så det är bara att prova hemma. Har ni en vakuumförpackare så sätt igång och experimentera. Kan man möra längre eller kortare tid än 30 dagar? Ja, självklart. Det beror ju helt på vilken köttsort det är, vilken ras, kvalitet och så vidare. Där får man experimentera. Jag tycker att mindre än 20 dagar är kanske inte lönt. Men börja på 30 dagar och sen prova och göra en 40 dagars till exempel. Givet att ni har samma köttbit från samma leverantör, så man kan jämföra ungefär. Det beror lite på. Det är också en fråga om tyckesmak, för alla tycker inte om den här smaken av extremt hängmörat kött. Och den ökar ju gradvis ju längre man hänger köttet. Så det är helt och hållet en smaksak. Det finns inget rätt eller fel där, utan det får man prova och experimentera sig fram med. Så bara till att hålla bra hygien och hålla allting rent och fint så att vi inte får någon konstig tillväxt där den inte ska vara så att säga. Kul att ni kollade!